Coola hus, många hus och bilar är det här avsnittets ledord. Och en man gör allt detta själv och honom ska vi åka och besöka nu. Mot Nyboholm. Pappa, får jag säga? Ja, kan du väl? Varför inte? Du fyller ju snart 5 så. Hurra! Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Swedish AFOLs. Framför mig så står Jörgen Fagerlund och hela detta avsnitt kommer att handla om honom. Så vi kör igång direkt. Hej, Jörgen Fagerlund heter jag. Kallas även Nyboholm Creation Limited på Svebrick. Ja, nu står vi i min legohörna som jag delar med mina barn som är 8 och 10 år gamla. De gillar också att bygga, som det syns. Till vardags jobbar jag på Statistiska centralbyrån på kommunikationsavdelningen och publicerar saker på webbplatsen. Här är alltså då byggbordet som vi brukar hålla till på. Och vi försöker sortera legot, små delar, någorlunda efter form är det viktigaste och i andra hand efter färg. Och det finns lego lite varstans och som alltid är ju sortering ett problem. Det är roligare att bygga än att sortera. Jag och barnen har legot tillsammans. Och det kommer sig egentligen av att det första legot köpte jag till barnen och sen upptäckte jag själv då att det här är ju rätt roligt. Och så byggdes samlingen ut och behovet att sortera bitarna blev allt större ju mer lego vi hade. Särskilt den äldste pojken blev ganska irriterad när han inte hittade de här små runda platesen bland alla stora bitar. Så då började vi att grovsortera lego. Stora bitar, små bitar och sen har det blivit mer och mer sortering. Och det med att sortera lego är ju inte barnens starka sida utan det är mer det som pappa får göra. Vi har bitarna tillsammans men vissa bitar är liksom pappas bitar. Så de vet att det som ligger i de här lådorna, då frågar de först, är det okej att vi lånar de här bitarna? Och då brukar jag ofta säga ja, naturligtvis, om jag inte ska ha dem till något specifikt projekt. Husen som jag bygger jag egentligen helt på egen hand. Barnen kanske vill vara med men då är det jag som ändå bestämmer, så här ska vi göra. Och då brukar de tröttna ganska snabbt och bygga någonting eget istället. Så det här är pappas byggen och barnen bygger sina egna grejer. Och mitt legointresse uppväcktes ju igen med barnen. Det är ganska vanligt att det är så. Och jag såg vad barnen byggde och tänkte att det där kan jag också göra. Eller jag kanske kan göra det lite bättre till och med. Och på den vägen är det. Sen har det rullat på. Jag upptäckte att man kan köpa bitar från Bricklink. Så mitt bitförråd har växt och det finns så mycket spännande olika bitar man kan använda på olika sätt. Och det är väl en av utmaningarna att försöka hitta nya användningsområden för bitar som kanske är tänkt att användas till någonting annat. Det jag helst bygger är ju modulhus i minifigurskala. Och då gör jag helst helt egna påhitt. Inspirationen kan komma från tv-serier ganska ofta. Jag ser ett hus som jag tänker, det där skulle kunna göra sig snyggt i lego. Eller när jag cyklar till jobbet så kan jag se något hus, men undrar hur det där skulle bli om man bygger det i lego. Så det är väl den ena grejen. Jag har fastnat också för Mikropolis när man bygger i mycket mindre skala. En bil är då 1x2 pluttar lång. Och Mikropolis är en standard så att man gör sådana här moduler som man kan sätta ihop på utställningar. Sen har jag haft faser där jag har byggt mycket fordon också. Vi kan kika på dem senare, men även cyklar. Jag cyklar ju året runt så gott som. Kan man ha en cykelhusvagn om man blir trött. Med sovplatser uppe. Sen gillar jag också att göra lite vardagliga saker. Som en tant med shoppingvagn. Det har jag inte sett gjorts förut. Ja, nu tänkte jag visa upp min stad. Jag har tyvärr inte plats att bygga upp hela staden. Det är ingen fara. Då staden var uppe på Klossfestivalen så kommer vi att använda oss av bilder därifrån också.
Nu vill vi veta lite om hur du bygger hus. Det här är en del av min stad. Jag har några hus till. Det här är nog bland de första husen jag byggde och designade själv. Jag tror det var den här serien Orphan Black, där någon gick in i ett polishus. Så jag pausade filmen, tog en skärmdump och sparade undan. Sen försökte jag återskapa fasaden därifrån och få med då vissa detaljer som var med i det där originalet. Och det är ganska mycket små avsatser som man då får till med jumper plates. Så det är en halvknoppsförskjutning på ett par ställen här i staden, eller i fasaden. Och redan här börjar jag gilla det här att bygga lite nergånget, så att det är fönsterrutor som har ersatts av tegelväggar. För att få lite amerikanskt så satte jag dit lite luftkonditionering också. Det brukar vara massa poliser här uppe som dricker kaffe i kaffekoppar, för det är det poliser gör. De här lamporna kommer egentligen från Palace Cinema, som jag har här bakom. Och det var väl det första modulhuset jag köpte. Jag tror inte ens jag byggde färdigt det. Jag tyckte det var ett trist bygge. Så då tänkte jag att men jag ska göra lite nedgånget. Vad kan ha hänt? Ja, men det kanske har stått tomt i 20 år och sen började det brinna. Och sen har det flyttat in lite uteliggare. De har en eldstad så de lagar mat i foajén över öppen eld. Det är lite hål i taket, lite spöken som håller på och härjar. Det har brunnit här, glasrutorna har gått sönder, allting sitter lite på sniskan. Det är nedgånget helt enkelt. Man kan ju försöka använda bitar på lite nytt sätt. Det här är någon frisyr till, kan det vara någon Ninjago-gubbe eventuellt? Det får vara en liten buske uppe på taket. Sen fastnade jag då för att bygga lite skräpigt, om man säger så. Hela det här huset kommer från The Wire. Det var samma sak där, jag satt och kollade, såg ett snyggt hus, tryckte på paus, tog en skärmdump. Och det var just den här brandstegen som jag tyckte var spännande. Och att det hängde då lite knarklangare och sånt utanför. Så på det viset började idén till det här. Och den här delen av fasaden är ju då rätt nedgången. Det är mycket fasadputs som har lossnat. Vi har en gammal lysrörsskylt som har pajat. Lysrören sitter lite på sniskan. Huset är ganska dåligt underhållet så det har börjat växa på taket. På den här delen av huset försökte jag använda så mycket teknik jag bara kunde komma på då. Använda så lite taggiga bitar, räfflade bitar. De här 1x2 med en groove. Lite snotttekniker då, sätter antistudsen utåt för att ge en liten sliten känsla. Det är mycket rundade plates som gör att det blir hack i fasaden. En hel del
sluttande bitar också som ger lite sprickor. Sen gillar jag ju också att blanda nygrått och gammelgrått. En del tycker att det är hemskt, men jag tycker att det är en ganska snygg, skitig känsla. Ja, men försöka variera fasaden. Hela tiden när jag byggde den här så tänkte jag att jag ska inte göra samma lösning bredvid varandra. Så jag har försökt verkligen att göra så att det ska bli så varierat som möjligt. Och i det här huset så bor det människor, men de är lite ljusskygga så att alla fönster har ändra persienner neddragna eller det hänger tunga draperier och gardiner. En anledning var också att jag hade tröttnat på att göra inredning. Så det var en lätt lösning. Ja, jag tänkte visa lite hur man kan jobba med inskjutningar och förskjutningar så att man får en fasad som inte är helt slät. I det polishuset så körde jag mycket med sådana här jumper plates. Och då får man en förskjutning på en halv stud, en halv knopp. Och då om man har väggen här och sen kör man lite jumper plates, då får man en liten förskjutning på en halv stud, en halv knopp. Och det är ganska användbart. Då kan man variera fasaden en del. Ja, det finns ju en uppsjö av olika snott-tekniker som det kallas. Snott, studs, not on top. Det betyder att man bygger lite grann på sniskan så här. Att man bygger då med bitar på sidan så. Och då kan man variera avståndet på ett helt annat sätt. Så om man gör på det här viset så får man ju då en liten förskjutning som kanske är en halv plate eller något i den stilen. Jag är inte så bra på att räkna ut det här matematiskt. Jag kör mer på känsla och provar mig fram. Och så länge man inte ska ha någon inredning i husen så kan du utnyttja utrymmet bakom hur som helst. Om man ska inreda och visa upp insidan så får man väl försöka göra det här så tight som det bara går. Men i det här fallet då hade vi 2 plates mellan de här bitarna. Får vi en liten förskjutning. Om vi kör då bara med motsvarande en plate så blir förskjutningen mycket större. Så kan man hålla på och laborera lite grann och prova sig fram och försöka kombinera dem på olika sätt. Ja, nu har jag plockat isär lite grann av fasaden på det här huset. Och man ser ju också hur det kan se ut inuti. Det är regnbågens alla färger. Men det är helt okej, det syns ju inte när det är färdigt. Men för att få den här lite slitna känslan så behöver man då en förskjutning i fasaden. Och det är egentligen att man gör som ett pussel. Så man försöker få bygga bort knopparna genom att använda släta tiles. Och då kan man glida fasaden lite grann. Och så gäller det bara att förankra de här gråa tegelsensbitarna på något smart sätt. Och då kan man använda den här tekniken med att man sätter lite studs på sidan och får ett lämpligt avstånd och fäster det inuti byggnaden. Då blir det någorlunda stabilt och ganska effektfullt. Jag tror förskjutningen här är en halv plate också. Ja, ett annat bygge som jag är rätt nöjd med är det här hotellet. Det ska vi föreställa att det är något New York-hotell. Jag har ju sett en annan tv-serie med de här brandstegarna på utsidan av fasaden. Så det första jag byggde här, det var egentligen brandstegen. Sen började jag fundera på hur fasaden skulle se ut. Och mörkrött och vitt funkade ganska bra. Så körde jag med tärn på sidorna, för tärn finns det alltid massvis av. Övre våningen är lite lyxigare med fina fönster med färgglada skärvor också. Men området är ganska sunkigt. Det är ett typiskt billigt hotell. Ett rockband har precis bott här och de står och väntar på sin turnébuss. Turnémanagern är lite tunnhårig. Han har varit med om ett och annat. Sen har vi en rappare som står och underhåller lite damer och en äldre man med gitarr som liksom aldrig får chansen att underhålla för rapparen vill liksom inte sluta.
Jag har sällan någon riktig plan när jag bygger, utan jag kanske börjar med någon viss del. Som hotellet, då var det själva brandstegen. Sen tror jag tänkte att det skulle vara lite öppna ytor på sidan om hotellet. Så hotellet står på 2 stycken basplattor, någorlunda centrerat. För jag vill att det skulle finnas lite gränder där det kunde hända spännande saker. Här har då någon klottrat eller målat en amerikansk flagga. Jag tänkte också att det skulle vara lite igenvuxet, så jag hittade lite gröna stänger från något något spel tror jag det var. Sen började jag bygga en våning med reception och en liten scen där några kan uppträda, och sen blev det någon våning till och sen så här, men ja, 3-4 våningar ungefär där fastnade jag. En idé jag fick också var då naturligtvis, det var på Svebrick, jag blev påmind. Du måste ju ha en sån vattentank på taket. Så det var ett bra tips. Så den står där. Stora hotell har ju ofta bokstäver på taket. Så det vill jag få med. Det var en liten utmaning att få det någorlunda lika, och eftersom det är ett ganska skräpigt hotell så gör det ingenting om det sitter lite snett. Sen tänkte jag också att det borde hända någonting på taket. Så via baktrappan så kan man komma upp till hotellets gym som finns där. Det är väl ungefär så jag resonerar när jag bygger. Jag får någon idé och sen tar jag det därifrån. Det här är nog det senaste jag har gjort. Och i Brickbank så finns det en tvättstuga. Eller en tvättomat. Jag tyckte att den fick sån undanskymd tillvaro. Liten och smal. Så jag tänkte jag ska göra en större tvättomat. Och de här curved slopes i kanariegul hade jag massvis av. Så jag tänkte, kan man göra någonting av den färgen som är rätt hopplöst annars? Så i min skalle så tänkte jag, men det ska vara lite plastigt, det ska vara lite 50-tal. Och hemmafru skrev jag också upp som ett ledord. En sak som jag har tänkt på ju mer jag har byggt är att det är ganska trist att ha långa bitar. Så jag försöker använda 1x2, 1x3, korta bitar, kanske en hel del plates också, just för att få lite variation i fasaden. Och även om man inte har sådana räfflade bitar eller sådana med jack och så har man korta bitar så ger skarvarna i sig lite liv åt fasaden. Kollar man på Legos egna modulhus så kan fasaden på baksidan vara ganska slät och ganska trist att bygga. Så att det är ett tips att försöka blanda in korta bitar och slänga in någon liten annan färg som bryter av. Om man nu vill ha en fasad som ser lite äldre ut och lite sliten ut. Om ni undrar vad jag gör nu så sitter jag på Darknet och beställer hem kroppsdelar. Nej, jag skojade bara. Jag lägger en Bricklink-beställning. Minifig legs, minifig hair. Fast för mig som är en minifigur så är det ju faktiskt exakt samma sak som att titta på Darknet och beställa hem kroppsdelar. Minifig bodypart, minifig torso. Lever! En sån vill jag ha. Var en sån lever? Det vill jag ju inte ha. Hej, jag heter Staffan Il. Det är jag som driver Bricklink-butiken Brick After Brick. Bricklink är då en marknadsplats för köpare och säljare över hela världen. Där man bara köper och säljer Lego. En köpare handlar oftast genom att lägga upp en lista på vilka bitar han eller hon behöver i en så kallad wanted list. Sen så matchar man den här wanted-listen mot alla säljare i hela världen, deras inventory eller deras lager. Och så får man upp en lista vilken säljare som matchar dig som köpare bäst. Och man kan då också skärma av att man bara vill söka inom Sverige eller inom Europa eller sådär. Men som säljare då så är det en fördel att ha så mycket bitar som möjligt. Både kvantitet och även antalet olika bitar, antalet lots. För det är så man får många matchningar och det är så man får många köpare då. Så att man behöver egentligen inte marknadsföra sig så mycket för att köparna hittar till en automatiskt. Och för detta då så tar ju Bricklink ut en liten avgift på varje försäljning då.
Jag bor här i Utby, Göteborg med min familj, min fru och min dotter. Och jag har tidigare jobbat som servicetekniker i ungefär 10 års tid innan jag gick över till att bara arbeta med Lego. Jag kom in på Lego främst genom mitt elektronikintresse. Det började med att jag köpte ett Mindstorms-paket för att kunna bygga robotar. Och till det här paketet behövde man köpa massa teknik-Lego för att kunna bygga något vettigt. Så att på den vägen är det, och det är väl fortfarande främst teknik-Lego som är mitt stora intresse. Senare när min dotter blev lite äldre så började vi köpa Lego till henne, och då satt jag med mycket och byggde och upptäckte att det saknades bitar och började köpa bitar först på Tradera och Blocket och senare även på Bricklink. Ganska snabbt efter att ha börjat beställa själv på Bricklink så tyckte jag det verkade som en så pass rolig grej att jag ville starta en liten butik själv. Så att jag köpte på mig lite begagnade bitar och sorterade upp och startade butiken som en hobbyverksamhet med ungefär 12 000 bitar. Sen efter ungefär att ha kört ett år som hobbyverksamhet så började jag dels eftersom jag då hade ett vanligt jobb vid sidan om. Det tog alldeles för mycket tid, och jag slog även i taket skattemässigt för vad man får, hur mycket man får omsätta i en hobbyverksamhet. Så att jag stod lite i valet och kvalet att antingen lägga ner eller satsa helt på Bricklink. Och eftersom jag dessutom var ganska trött på mitt gamla jobb så tänkte jag att jag gör ett försök att köra all in. Och jag har nu kört butiken i 1,5 år som heltid och har för närvarande drygt 200 000 bitar i butiken. Här är då mitt kontor, och här har jag även min fina färgkarta som faktiskt började. Jag byggde den som ett verktyg för att kunna identifiera de olika färgerna när jag sorterar. Men ju mer den växte desto finare tyckte jag själv att den blev, så att nu har den till och med varit med på utställningar och sådär, för att det är intressant att visa vilka färger som finns. Det är inte alla färger som finns, men det är drygt 60 stycken av de vanligare. Vissa är ganska ovanliga också. Så att de har jag faktiskt också graverat bitarna, eller all text här då, och lagt i färg. Det var också något jag gjorde senare när jag tyckte att den blev så pass bra. Ja, så här ser mitt lager ut just nu. Här har jag mest nya teknikbitar och mina egna byggen lite grann. Går man bort här så är det också bara nya bitar i den här yttre delen av lagret. Och fortsätter man in i den lilla skrubben så är det mest begagnat. Det var här inne jag började, så att det var härifrån lagret växte, och i början hade jag bara begagnade bitar. Och här uppe har jag försökt att hålla det i en viss ordning, att jag har bricks och sen vidare till plates, och sen kommer det lite allt eftersom. Sen så ändras lagret en hel del för att vissa bitar växer ur sina lådor, och då måste man byta till någon större eller mindre, och man får pussla lite fram och tillbaka för att få plats med allting. Så att det är inte helt systematiskt rent platsmässigt, men allting är ju uppmärkt, så att när jag får mina plocklistor så ser jag direkt vart bitarna är, så att det är inga problem egentligen. En order kan ju se väldigt olika ut såklart, och en sak som kännetecknar en köpares första Bricklink-order, det är oftast att man kanske är ute efter en eller några bitar som man plockar på sig i sin kundkorg, och sen så går man igenom butiken efter det och plockar massa smått som man bara tycker är roligt. Mycket sådana här små verktyg och sånt där, och minifig-tillbehör och sånt som man brukar plocka en av varje, och då kanske ordern kommer med 50 olika lots och en bit av varje, eller 100 olika lots kanske. Och sedan
om samma person kommer tillbaka och beställer fler gånger så då brukar ordrarna vara lite mer specifika efter det de ska bygga. Att de kanske beställer mycket bricks och plates och tiles och till något större bygge eller sådär. Men en första order ser oftast likadan ut oavsett vem som köper. I januari i år så fick jag, alldeles i början av året så fick jag en order på massa teknikbitar och från en köpare i USA. Och senare samma dag så fick jag en order till på nästan exakt samma bitar från en köpare i Sverige. Och då funderade jag på det, de måste bygga samma sak och tänkte lite på det där. Och dagen efter så fick jag ytterligare en order på nästan exakt likadana bitar igen. Så då tänkte jag, då måste jag fråga någon, vad är det ni ska bygga? Och då frågade jag, och då var det ett stativ till den nya Millenniefalken som hade kommit ut som en mock med ritning och bitlista och sådär, så att man kunde bygga ett fint stativ till sin Millenniefalken. Så att det var lite intressant. Jag säljer ju både begagnade och nya bitar och mina begagnade bitar hittar jag oftast på Blocket. Köper oftast större lots där kanske gemene man kanske inte köper 40-50 kilo Lego, så att de annonserna tenderar att ligga kvar lite längre och så kan man pruta lite och ibland få en bra deal. Och nya bitar köper jag dels hela Lego-set, eller mest hela Lego-set, och då håller man lite utkik efter vilka reor som finns. Gärna så mycket rea som möjligt, men oftast 50%, 30% och så vidare. Och då kan jag, när jag hittar ett set som är på rea, kan jag gå in på Bricklink, knappa in setnumret och få ut part-out-värdet. Alltså mitt försäljningsvärde på alla bitar som ligger i det paketet. Och då vill jag ha en viss marginal på alltså försäljningen kontra inköpspriset. Och är det då en bra marginal så kanske jag köper alla som butiken har. De kanske man köper 10-15 lådor av ett och samma sätt. Och sen när man kommer hem så öppnar man allting och sorterar upp det och partar ut det som det heter då. Och så in i lagret och in i butiken. Annars så köper jag också på Lego Store på Pick a Brick. Om det är väldigt bra bitar. För att oavsett vilka bitar som finns där så tenderar de bitarna att det är oftast samma i alla Lego Stores. Så att efter ett tag så brukar de bra bitarna på Pick a Brick-vägen hamna i de flesta Bricklink-butiker så att priserna sjunker. Men vissa bitar är bara bra att ha i lager oavsett om man tjänar så mycket pengar eller ej, för att folk behöver dem, så att de är ofta med dem i sina wanted list så att man får de matchningarna och de ordrarna på grund av de bitarna. Så att det behöver inte vara jättebra marginal på allt. När man köper begagnade bitar då i stora mängder, kanske 40-50 kilo, så det första jag gör när jag kommer hem är att grovsortera allting. Och då brukar jag sortera upp i kanske 20 olika kategorier. Det spelar inte så stor roll, bara man är konsekvent för sig själv. Så då har jag en med kanske bricks, en med plates, en med tiles och sen har man några andra slopes och slopes inverted och så vidare och så vidare. Så att man får lite mer hanterbara mängder av legot. Efter det så tvättar jag legot och då har jag införskaffat en sån här ultraljudstvätt så att man bara öser i bitarna och sätter igång den några minuter och så löser den upp det mesta av smutsen som är, och fett och sånt som är på bitarna. Och sen får du ligga och lufttorka på handdukar. Och efter det så sorterar jag upp varje sån mängd i exakt på bittyp då och räknar in dem och sorterar bort det som är dåligt och räknar in i lager och lägger in i butiken helt enkelt. Jag har även levererat bitar till Jörgen. Jag gillar hans byggen väldigt mycket. Jag gillar framförallt att han har fått in väldigt mycket vardagsrealism och jag gillar hans gamla bilar han har byggt och sådär. Så att jag hör gärna lite mer vad han har att säga. Ja, jag gillar ju också att bygga en del fordon och det har blivit ett gäng franska fordon. Det här tror jag var den första jag gjorde. Citroën CV Fourgonnette heter den tydligen.
Att jag fastnar för den här är nog att den har lite bullig form. Och runda former och lego brukar vara svårt. Och då blir det en extra utmaning. Den är också 7 studs bred. Och det i sig att det är udda antal studs gör att man får hitta på lite andra lösningar helt enkelt. Vindrutorna är ju 6 studs breda och så då får man då köra med de här jumper plates med den tekniken som jag visade tidigare för att få ihop det helt enkelt. Så den här finns det till och med instruktioner på Svebrick som man kan använda om man vill göra en liknande. Och det här också är en Citroën 2CV som har en liten speciell vindruta som är bitbyggd och ganska ranglig. Det som är bra med de här fordonen är att de ska inte lekas med, så de kan vara ganska rangliga. Det är tacksamt. Den här Citroën är ju en klassiker, har blivit utsedd som en av de snyggaste bilarna någonsin, har jag läst. Här var också utmaningen att få de här rundade formerna på ett bra sätt i den här lilla skalan. När jag blev sugen på att bygga den här så kikade jag efter inspiration på nätet och jag såg varianter som var mindre och som var mycket större. Men just den här storleken hittade ingen, så jag fick uppfinna allting på egen hand helt enkelt. Och jag är nöjd med den. Och som jag sa, det här med att man ska inte leka med dem, hjulen snurrar inte. De är byggda av delar. Så den är ganska skör, men den ser bra ut på hyllan. Jag gjorde också en rallyvariant av samma bil. Med verktygslåda, reservdäck och en kaffekopp på taket. Det här är ytterligare en variant av Citroën. Citroën HY tror jag den heter. I form av en food truck. Och sådana här finns ju på Stockholms gator och på rockfestivaler och allt där det brukar samlas mycket folk. Jag hade en hel del så här bakverk i lego, så jag tänkte okej, det får bli någon sorts rullande brödbord med kringlor och gifflar och baguetter och pajer och kakor. Det som lockade med den här var egentligen att få till den här fronten som egentligen består av sluttande plan i lite skumma vinklar, så det är rätt trixigt att få till det. Och naturligtvis fick jag ju göra avkall på verkligheten och försöka efterlikna det så gott det går, men det blev ganska bra. Och det här är också en av de få bilmodellerna som har korrugerad plåt på utsidan, så därför är de här räfflade bitarna. Och när jag sökte information på nätet om den här bilmodellen så hittade jag en variant som funkar som en husbil som man kan dra isär. Och man kan faktiskt köra vidare med den här rackaren om man behöver åka och handla. Typ så. Pappa, kan du bygga ett så fint hus till mig? Nej, jag är ledsen älskling, men jag är inte så duktig på att bygga hus. Typ ett modulhus då? Kan du väl? Ta banken vet jag, den är ju full av pengar. Hurra! Att Jörgen bygger modulhus är något som tilltalar mig personligen. I nästa avsnitt så ska vi se på fler byggnader och då ett par rejält stora. Samt ett komplett modulhus vackert nog att göra Mykos mamma stolt.